jag 60 miljoner, en liten video på min katt, så får den 60 miljoner tittare. Hur kommer det sig? Liksom, men det finns också, och just det, och viralt. Viralt syftar ju på virus och att den sprids bortom bärarens eller avsändarens, vad ska man säga, förmåga. Jag lägger ut det på YouTube och länkar till mina kompisar och de jag känner och min nätverk, och that's it. Men en viral video tar sig förbi det och du har ingen kontroll. Tills du eller någon annan som har postat det, eller du kan ta ner som ansvarig, men du fortsätter att leva ett annat liv. För någon har redan laddat ner den och postat upp den igen. I en till exempel en best of eller topp 10 virala videos. Då kan man säga att när en video blir viral börjar andra människor där ute göra fanfiction om den. Andra bygger på med påfarter så att det blir liksom berättelsen om berättelsen. Så att du som avsändare och mottagare, men som själva blir avsändare av samma berättelse fast på flera plan. Så att, precis som jag sa innan, det finns ju inget recept. Det finns ju skrattande bebisar och det finns folk som skulle kunna rädda världen med sitt budskap. Och de konkurrerar med samma medel, men inte på samma nivå. Liksom. Vad är det som gör en video? Ibland har folk inte haft för avsikt att det här ska vara en 60 miljoners video. Så måste man säga... När man säger, det är ingen garanti för att en video är, vad ska man kalla det för, ens bra, måste jag säga. Min erfarenhet att det finns vissa videos som har väldigt miljoner titt. Och så är de inte, jag kan inte på något sätt se vem tycker att den här är bra. Och det kan vara det, bara att de har kommit upp till en viss antal klick. Och bara det gör att jag har klickat på den och du och några andra och så vidare och så vidare. Och så fortsätter det bara. Varför är det så många? 30 miljoner och så. Och det är en grej som en slags cirkel liksom. Men det finns, förutom de här videorna som jag har pratat lite grann i allmänhet om, de här lättsamma videor som folk gör själva med sina egna kameror eller mobiltelefon, som är oftast av väldigt dålig kvalitet. Sen kan man lägga ner väldigt mycket pengar på en audiovisuell produktion och ändå inte få den viral, trots att, och en av sakerna som blir viral är att många andra medier stödjer varandra. Det blir ju på flera plan. Det är både liksom, en kampanj är ju på flera plan, som ni säkert vet. Liksom. Både tryckt och tv och radio, och också den här dolda budskapet kanske som väldigt många klädesmärken för ungdomar kör liksom, att det når inte den vuxna vanliga medborgaren, utan det är mer underground, och det är tanken att den ska nå dig på det sättet också. Så hur gör man ett audiovisuellt meddelande då? Så först, ett audiovisuellt meddelande av det slaget som vi gör på Beckmans startar alltid med att en organisation har hört av sig eller har blivit kontaktad av Beckmans Designhögskolan, Annika Werner som är utbildningsansvarig, och blir erbjuden den här tjänsten. Och den skolan är väldigt mycket för att producera någonting som ska dels hålla en konstnärlig kvalitet som är trogen elevens visioner och konstnärliga visioner, men också som ska passa kunden då, som man pratar väldigt mycket om kunden. Så de får träna sig på en NGO-kund. Och då får man en brief av den kunden. I det här fallet så fick vi den här briefen i år. I år har vi gjort en reklamfilm för Tribunal 12. Är ni bekanta med Tribunal 12? Deras officiella video är gjord av Beckmans elever. Kan ni läsa lite? Läs den gärna så kommer ni att se videon. Vad blev det? Hur blev videosarna efter den här briefen? Och det här är den korta briefen kan man säga. Framtagen av några elever.
Så den är destillerad, den var längre och lite krångligare faktiskt från början. Så med det, när man har fått det så handleder vi eleverna i att göra en analys. Och att de börjar forska på ämnet och syftet som det här organisationen slash företaget många gånger har för avsikt med den, för mål, vad är det för målgrupp liksom. Och så börjar man skissa på en produktion, och det kallas för produktion. Och där tar man in alla de här faktorerna som man måste ta in liksom. Som är en budget, hur mycket pengar har de? De får inga pengar för att göra de här filmerna. Utan de förlitar sig helt och hållet på att andra som tycker att det den här NGO:n vill är någonting som är bra för alla. Så det är alltid bara sådana bra organisationer som kan få en video gjord av eleverna. Och så skriver man ett manus och också en projektbeskrivning då. Och den kan se ut så här. Jag kan bara flika in att det gäller att ha ett goodwill-kapital, att säga statsmissionen, och kunna göra sådana här kampanjer. Vi har fönstret så stort sett. Jag får förminska fönstret lite så att ni kan se deras... Går det att släcka förresten den lampan? Alltså. Eleverna helt enkelt, de spaltar upp det som är viktigt för dem. Vet du hur man får det här programmet att visa hela sidan? Jag är ledsen, jag förstår inte hur man ska få den att visa hela. Nu.
Så här har de valt att, att beskriva det. Alltså för det är en, det är en skola som är väldigt visuellt driven. De är ju allihopa, de är grafiker eller så är de konstnärer på något sätt som ska vara i någon annans tjänst. Så att de väljer oftast väldigt säregna sätt att göra sina, rent visuellt, sina projektbeskrivningar. Så därför ville jag att ni skulle se den i så som de har valt att använda sig av sidan liksom. Så där är en liggande sida och väldigt enkel, så här, that's it liksom, inga bilder, ingenting. Så börjar deras projektbeskrivning, det här är grupp 3 liksom. Och de har valt att kalla sin film för The Asylum Process liksom. Och det är väldigt viktigt med en bra arbetstitel som kan bära, som kan nära ens idéer om vad handlar den här filmen om. Och också som kan berätta för andra på väldigt kort tid att jag vill göra en video. Jaha, och den heter si och så. Och därmed har man berättat också vad den handlar om. Och därmed har jag fått tillfälle att avgöra om jag vill vara med eller inte som eventuellt sponsor eller medarbetare. Det här är, sen ska varje dokument också rakt igenom kunna följas liksom, vad är det för version, vilka är det som gör den och vad handlar det om liksom. Så de briefar sina medarbetare på det här sättet. Sina eventuella medarbetare, den är gjord för att ta in andra. De ska inte göra en video själva. Och då berättar de sitt projekt då. Jag vet inte om ni kan läsa. Men budskapet är att det är väldigt svårt. Det är omänskligt svårt för någon att komma till Sverige och söka asyl eller vara migrant liksom. Så att, och de vill ha ganska monokrona bilder i mörkgråa toner där saker och ting flyger i luften i extrem slow motion liksom. Det är tekniken som de använder sig av. Liksom, i första hand är målgruppen europeer och vem är arbetsgivare, tribunaltor. Så att det här är en slags all around dokument. Sen gör de en moodboard. Och där man visualiserade de först satte ord på. Jag vill göra en video och det här är första gången de gör video. De har aldrig jobbat med film, nästan ingen av dem. Och det här är en grupp på 3 personer då. Och då här ser vi, det är lite monokrona, det är en kvinna i huvudrollen och de vill använda sig av henne. Hon står liksom mitt på bilden och saker och ting flyger över henne. Och vad är det som flyger runt? Liksom det är hennes tillhörigheter i en väska. Och så ska det vara vatten och eld. Och moodboard, då kan man tala om emotionella stämningar, alltså emotiva motiv och budskap. Och känslomässiga stämningar. Just och då kan man i retorik säga att då svarar det mot hjärtat så liksom, det emotionella. Ingen av de här filmerna, vi ska prata om det efter den, ni har sett dem liksom. Huruvida de, vad är det de tilltalar hos er liksom. Och här finns det ett manus. Och vad är ett manus? Det är ett dokument där det skriftligt står vad som kommer att hända. Och varför har man ett manus i sådana här audiovisuella meddelandet? Jo, för att oftast när man är 2-3 så börjar man tappa greppet. Är man 2 så kanske man kan hålla en idé som är 30 sekunder i huvudet. Men när man ska förmedla den till en skådespelare som man inte känner, till en fotograf som man inte känner och ytterligare personer så måste man kunna kommunicera runt ett dokument. Alltså man måste komma överens om saker och ting. Och jag måste kunna ha information utan att, om du är idéägare så ska jag inte behöva ringa dig mitt i natten. Och nu undrar jag så här, vad ska vi ha bakom eller vad ska det vara för vatten liksom? Hur mycket vatten? Utan det ska, allting ska vara angivet så mycket som möjligt. Och också ska man hinna få någon slags känsla för hur det kommer att bli. Sen gör de en storyboard, de flesta av dem. De är väldigt duktiga på att rita. Så att de gör helt enkelt vilken bild kommer först och vilken bild kommer sen. Och till varje bild så skriver de vad är det som händer i den bilden. Som en slags stöd till själva bilden. Att man ser att det är kläder, men ligger kläderna på golvet eller flyger de? Och där står det att det är en ryggsäck liksom som kläderna ramlar ur.
Och här handlar det om vem är skådespelaren som ska vara med i den här audiovisuella meddelandet. Och det är en kvinna då. Och varför en kvinna? Jo, de tycker att den appellerar bättre till den målgruppen i den åldern. Ja, hur ska hon vara klädd? Hey. Vill du ha några solar? Nej, jag glömde en grej här under förra föredraget. Aha. Och här är de referenserna som de har på video. Inte en moodboard, utan det skulle kunna kallas en video moodboard. Det är inga bilder, liksom. Det är videos som de har sett och inspirerats av, och de vill att alla andra deras medarbetare ska också göra det. Och det här är ett system som eller en struktur som man också kan följa när man gör längre grejer. Nu har jag tagit fram det här just för att de ska på snabbast möjliga sätt kunna göra det här så bra som möjligt. Och vi har gjort det om och om igen, och det har visat sig vara ganska, ganska bra. Men återigen, det är en struktur som man skulle kunna tillämpa på en event också. Jag kan flika in att LO håller på med en kampanj som heter Mitt Sverige. Och då skulle liksom, det är en ansats till en viral kampanj, men att man skulle kunna använda det här körschemat, eller vad du skulle vilja kalla det för att flera grupper inom LO-kollektivet ger sina vittnesberättelser om sin verklighet och pushar ut en minutare på nätet. Så. Exakt, den här strukturen går ju att tillämpa på vilken organisation, alltså, för det blir vilken nivå de här videorna hamnar på. Det är helt enkelt utefter vem som tillämpar den här strukturen. Även om man är helt omedveten om de här sakerna, så måste man gå igenom de här stegen i alla fall. Man kanske inte gör en skissfilm, men man gör skissfilmen här. Man får för sig hur den kommer att se ut, alltså. Men jag propsar alltid på att de ska göra en skissfilm. För att där upptäcker man de största svagheterna, och man gör fel hellre där än på en inspelning där man har samlat så mycket folk och då mycket, mycket mer står på spel. Sen gör man själva produktionen. Man spelar in den och man klipper den och man ljudlägger den, liksom, som också är väldigt, väldigt liksom bestämda steg i en audiovisuell produktion. Även om man ska lägga ut något på nätet, så kanske ni som bloggare liksom ska kolla att ljudet låter okej. Okay. Ni har större chans att få något viralt om det är bra ljud. I alla fall okej. Okay. För kassbild, det kan man faktiskt stå ut med. Men dåligt ljud, det är sällan, liksom. För att det är rent fysiskt omöjligt att värja sig mot det. Folk som står här får en väldigt negativ upplevelse om det är för högt och skrapigt. När ni har varit med om det, om ni har för högt eller om ni har datorn kopplad till TV:n, liksom, så ljud på nätet är ju känsligt i det avseendet att, liksom, eran första vill man vill inte ge tittaren dåliga erfarenheter. Sen gör de också en distributionsplan som är väldigt, väldigt enkelt, för det finns oftast bara ett ställe som den här ska visas på, och det är oftast bara en video som blir vald som den officiella videon för den här organisationen. Men när det gäller andra audiovisuella kampanjer, så har de alltid en distributionsplan. Vilka ska få ett band, vilka ska få det i det formatet och vilka ska få det i det formatet, och vem lägger upp den på den videoportalen, och så vidare och så vidare. Som är ett ganska stort jobb. Eventuell marknadsföring, alltså, det är som de som gör videos för att de ska ses av många, måste ju självklart på något sätt marknadsföra dem, öppet eller kanske inte öppet, liksom, men på något sätt så måste man understödja sin video så att den inte ligger, för vad gör man om ens video ligger där och ingen tittar på den? Nu till exempel när vi hade premiär på Göteborgs filmfestival på den här långfilmen som jag har skrivit och regisserat, och det är en lågbudgetfilm, extrem lågbudgetfilm, 900 000 kronor har den kostat med stöd från Film i Väst och Centropa. Centropa är ganska stora, men det är liksom det
filmen får ju inte den marknadsföringen. Och, så vad måste vi göra då? Vi måste använda det som är gratis. Och vad är gratis just nu? Jo, det är nätet och det är Facebook och det är Twitter. Och det är bara i princip tack vare dem vi fick den pressen som vi fick. Och vi sålde slut på alla biljetterna. I en konkurrens med så många andra filmer liksom. Jag ska ta till exempel där. Mm. Gorky jobbar ju på professionell nivå, men om man jobbar amatör och semiprofessionell nivå. Som Johanna Pycke som vann Frame SM i ung kortfilm. Hon vände sig till ABF, ett studieförbund. Hon hade manuscirkel, hon hade produktionscirkel. Och via våra kostnadsersättningar så kunde hon få då ersättning för små utgifter. Och sen så gick hon och vann först då Frame som är VG-regionens kortfilmsfestival för unga. Och sen då Novemberfestivalen som då är för hela Sverige. Och då vann hon Mediapoolens pris så att hon når ut till skolorna. Det handlade om en tjej som är väldigt liksom tuff och ragga på killar som traditionellt sett killar har gjort på tjejer. Så nu menar jag inte någon liksom könsstereotyp, dikotomiomvändning, men liksom det blev en bra debattfilm för skolorna. Och sen steg två, hon fick kontakt med Film i Väst. Och nu producerade hon en film då som vann pris på Stockholms filmfestival. Så att det går att använda sig, om man ser rörelsebaserade strukturer kan samverka mot näringsliv och mot nätverksbaserade strukturer. Men man måste ju tänka till och tänka, vad är uppdraget? Mitt uppdrag som folkbildare, det är ju att göra kulturarrangemang när folk studerar i cirklar. Men jag är ju inte, så att säga, jag är ju öppen för att samverka mot professionella aktörer så att pinnen både gynnar näringsliv och offentlig sektor, bildning. Nu blir jag väldigt politisk så att nu får Gorky fortsätta. Och sen för att avsluta liksom, en marknadsföring, därför skrev jag inom citationstecken. Det är så här, har man pengar, kan man göra marknadsföring då? Eller blir det mer PR liksom genom sociala medier? Och har man väl lagt ut det på sociala medier, ni är ju bloggare själva, flera av er, så kan man inte låta bli att inte svara på en kommentar, för då betyder det att det är helt dött liksom. Men många gör ändå felet att man postar upp det och så får de en kommentar på YouTube eller något annat och då hinner det dö liksom, för att man har inte svarat på den kommentaren. Så det handlar om närvaro. Och självklart, den som har tid kan göra det, men har man ont om tid, då är det svårt. Och därför anställer liksom många företag. Man anställer bloggare eller andra som ni säkert vet. Så de, för att vara lite mer konkret som jag berättade i början, vilka videos ni ska få se nu, det är några från kampanjen Stoppa gatuvåldet, och det är från 2009, och sen World Food Program 2 gånger, och sen Tribunal 12 som är årets. Och de här videorna har redan visats på med de här verktygen som eleverna förfogar över, och de hjälper att göra det här viralt, om ni ändå liksom, ja, om man nu kan tala om det som viralt, för att det har inte blivit den spridningen. Alla har ju det som mål, självklart. Ja, vi vill att vi ska få jättemånga klick och nätet är oändligt. Alltså, det är väldigt svårt. Framförallt om det är väldigt, väldigt, Sverige är ett litet land. Får man inte ens med sig sin lokala, liksom den lokala befolkningen. Ska man då få med sig resten av européerna som är lite mer så här brokig liksom samling. I USA är det mycket lättare att få till en viral hit liksom. Vi ska kolla på några lite senare.
Det här är filmen som jag faktiskt inte vet om det är ljud på den eller inte. I och med att det är en skissfilm så görs ibland skissfilmer bara bilder liksom. Testa det igen. Det var inget ljud på den. Så här ser den skissfilmen ut på den som jag pratade om innan. Så de ville göra alltså en video för Tribunal 12 som ska anklaga Europa för att bryta mot de mänskliga rättigheterna i mottagandet av migranter och flyktingar och asylsökande och sånt. Och då har man valt, då är det så här, men vad är det ni, jag har sett, jag har läst manuset, jag har sett vad ni vill göra, men den mänskliga faktorn då var den stora frågan. Var kommer människan in? Som är alltid min ingångspunkt liksom. Var kommer medmänskligheten eller liksom helt enkelt, människan mäter sig alltid med människan. Så om jag bara ser saker, och nu är det väldigt suddigt här, så att, men man får ju tänka sig, det är bara en skissfilm. Jag förstår att det kommer se mycket mycket snyggare ut och mycket tydligare. Men när kommer människan in? Och då och så håller vi på liksom, förfinar, pratar om det fram och tillbaka och förädlar liksom idén och hela tiden håller syftet med kampanjen i huvudet. Och det resulterade då med att de klippte om lite redan i manusstadiet så att de skrev in andra bilder än de som ni såg i den här storyboarden. Förstår ni? Så att på det sättet, redan i manusstadiet så kunde man tänka sig, okej. Och då blev det så här som det är nu. Why are you here? Do you have a passport? We need some human identification. If you have a passport, please place your index finger. They arrest you, but you're still alive. Do you have more documents? Do you have more documents? I'm sorry, we will have to decline your entry to this country. Det blev den officiella videon. Har ni några frågor eller kommentarer på den? Ja. Kan jag bara fråga vad de där klipsen var i den förra? Ja. Det var att de hade använt ett program för att göra slow motion som de inte har köpt. Ah, och då vattenmärker den videon. Och det hackar i den här för att de vill att det ska hacka. För att de har spelat in på en super high speed kamera som spelar in 1000 rutor i sekunden så att det ser ut som en stillbild, så att för att få handlingen framåt så klipper de, och de tycker om effekten liksom. De tycker att ja, men det här, de flesta är i den åldern som den målgruppen liksom, som är unga vuxna som de oftast helt omedvetet riktar sig till liksom. För att den här, vi får se vilka som kommer till Tribunal 12. Men de själva tror att det blir så här unga vuxna som är aktiva i frågor om mänskliga rättigheter och också kulturmänniskor och så där liksom.
Så den dialogen är alltid så här öppen liksom. Vem ska det vara? Vilka ska vi nå? Redan frälsta eller inte? Vem ska gilla den här? Vem ska tycka att det är intressant att gå på Tribunal 12 efter att de har sett den här? Alla sådana där frågor går ju inte att svara på. Det finns ju ingen som sitter på svaret. Så att ja, även stora företag som har så att säga resurser att göra undersökningar och betala liksom väldigt kunniga människor som på ett vetenskapligt sätt skulle kunna ha en jag kan ta ett exempel här. IKEA försökte göra en viral kampanj och då la de ut på Facebook att de som snabbast namnger de här möblerna vi lägger ut, de får möblerna. Men pang så hade möblerna namngetts och det blev massa Facebook-medlemmar, men kampanjen dog ut jättefort. Så då, det var en ansats till en viralkampanj, men den överlevde inte sig själv, så att säga. Ja, för att de kunde inte förutse det. Annars kan man göra det, då gör man ju inte så. Och nu följer en sekvens på andra film. Är det någon annan som har en kommentar eller en fråga om den här? Nej. Jag ska faktiskt svara till företagsexempel som har överlevt. Och det var ett amerikanskt företag som har videos ute, Will It Blend? Och de säljer hushållsmixar. Då står företagets grundare väldigt så här halvgalen, Will It Blend? Yes or no? Och kör iPhones, alla möjliga grejer. Så att, jättesmart, de har gått upp med 700% i försäljningen. Plus att alla andra då, biprodukter vill ju vara med och kolla Will It Blend? Och de har miljoner tittare, så ibland lyckas företagen. Mm. Fast det verkar som att om man har en video där man säger ifall ni namnger de här möblerna så blir det en väldigt kort kampanj, för när möblerna är namngivna så är det slut. Men en serie som Will It Blend ger dig både reklam samtidigt som att det alltid finns fler saker när man stoppar ner en mixer. Så där kan man ju liksom fortsätta för alltid. Det var en klok iakttagelse, för att IKEA gick ut med det som att det var en viralkampanj, men de hade nog inte läst på, för precis som du säger så de kunde haft en möbel i veckan eller någonting. Så det är ju frågan vilket mål de har. För att varje person som efter det gillade IKEA på Facebook under den kampanjen kommer ju fortsätta ta emot deras prenumerationer. Mm. Så att de kan ju pusha ut all info till de deltagarna ändå. Ja, det är precis, säkert att den kampanjen var huvudsyftet. Nej, och vi det kan man ju tala om ett gammalt begrepp som viskningspropaganda. Eller viskningsreklam, att vi talar om IKEA nu. Så det funkar ju. Mm. Ska vi kolla? Det här är 9 eller 10 stycken korta 30 till 1 minuts kortfilmer för olika kampanjer. Och den första kampanjen är Stoppa gatuvåldet. Och det kommer att stå vad det är för kampanj på slutet. My name is Europe. I work with humans. English. You have to be careful who you let in, okay? Often you destroy lives, but you can't think about that. Why? I have to look after my interests. Det är inte den officiella. When my brother was killed, my family was threatened to death. I fled in a small plastic boat, together with 20 other refugees. By midnight, we were stopped by coast guards. They took our engine and drove us to the closest island and left us there.
Har du sett min hjälm? Ja, det ligger här i skåpet. Just det. Hejdå. Thank you.
Det var några för Teskedsorden också som jobbar just som det står mot för tolerans och mot fanatism. Är det någon fråga eller någon kommentar om filmen? Ja, fråga. Tycker du inte det blir lite för mycket när man ser så väldigt mycket utav så många filmer? Många filmer. Ja. Jo, kan ju hända. Det blir även så för när man så här rent professionellt tittar för mycket på film liksom, så kan man ju missa liksom, hjärtat och bara gå på liksom, vad ska man kalla det för, effektivitet. Hur effektivt man tror att den är. Man är ju aldrig, man får bara en första gång. Det här var ju den första gång. Och när man ser många liksom, så tar det ju udden av varandra, absolut. Men du vet, jobbar man med det så måste man se hundratals, så man får lära sig något sätt att hantera det. Jag uppfattar flera av de här filmerna som att de är väldigt influerade av tv-reklam. Och det är någonting som till sitt format skiljer sig ganska mycket från vad jag skulle dela med mig av till mina vänner på nätet. Finns det några studier i alltså, vad i formatet det är som gör att en video blir viral? Det finns det säkert, ja. Men inte som vi använder oss av. Ja. Du vet, sånt tar ju flera år att få fram. Om det ska vara vetenskapligt och sen om något år eller så är den passé. Så att, men det är för att, varför det ser ut så, det är för att just de här eleverna går i ettan. Och det är svårt att faktiskt övertyga dem att göra någonting som inte ser reklamigt ut. Nej, precis, det tror jag. Det är därför jag tänker att det finns någonting att titta på. Exakt, men tittar vi som vi senare ska göra på företag. Så tar de det rakt av och lurar skjortan av det liksom. Så att, men det kan organisationer också göra. Det är upp till var och en att använda sig av medlet liksom. Av maneret som det heter. Vad är det för maner? Jo, men det ska föreställa vara filmat med mobiltelefon. Det ska föreställa vara den här. Filmat genom den lilla kameran liksom. Men egentligen så är det inte det. Och det får man inte. Det är sådana kampanjer som där de efteråt. När de har fått många tittare, kommer fram, det finns en argentinsk kampanj till exempel. En tjej gör slut med sin kille för att killen har lämnat ett brev, läser brevet. 1 miljon tittare hann den få innan folk förstod att ja, men det här är en kampanj. För något annat, jag minns inte företaget just nu. Och så kommer nästa video och nästa video och så har de en dokusåpa om ett par som har gjort slut. Och då har det blivit en så kallad webbisod. Ja, webbisod, exakt. Jag tror det var Ikea som gjorde samma sak med sin reklamfilm på TV. Att de har typ skildringen av sin Ikea-butik tillsammans med veckans erbjudande. Så det blir ändå lite kul att titta på. Ica tänker du på kanske? Ja, ja just det. Jag tror det var Ica. Ja, ja exakt. De har kört det konceptet. Det var en helt ny idé när den kom. Ja. Sen har andra börjat haka på den nu också. Mm. Det var till och med att kunna ge ut som reklam på DVD. Liksom.
Ja. Jo, men det, för att det ligger ett nöje, tycker jag, i att titta på det. Ja. Det, och det, jag är inte ensam om det, liksom. Det är så många som har klickat på dem på nätet, till exempel. Och så har sina favorit liksom karaktärer och skådespelare har gått vidare därifrån till att ta stora roller, liksom. Några av dem har blivit miljonärer på det, liksom. Och bland skådespelare så sprids det. De har tjänat sin första miljon på den sortens reklamen. Wow, då är det inte så dåligt att göra reklam plötsligt, liksom. Vad skulle du säga? I mitten på 1980-talet så jag var mycket med stunt i den här rocken, med filmen och så vidare. Så bildade vi ett bolag som heter Video och Studio 4 i Värnamo. Och vi körde reklamfilm. Och då tänkte vi så här, vad ska vi göra för någonting då? En reklamfilm för tur istället. Hur ska man kunna få ett reklamfilm med? Så vi vände på alltihopa. Så vi gjorde exakt som ICA har gjort sen på sin reklam. Att det blev ett inbrott på Ture, helikoptrar, poliser, alltihopa det där. Och det de stal, det var inte kaffeskottet, utan de stal en box, en skivbox och ett sånt här hotell. Det var mer trakterat då. Och det blev uppföljning på detta sen. Som en såpa. Just det. Men det har det. Till slut ser du tittar ju på Stig och dem i ICA. För att det är Stig och de är vad de gör för någonting. Sen att de håller upp en behållare med köttfärs eller vad det är för någonting som har gått 1950. Ja, det borde på köpet. Känner ni till My News Desk? För det är ett sånt bra verktyg som jag inte tror många känner till. När man ska lansera sin video, de här eleverna till exempel, det är ett sätt att kunna, man skapar ett konto, ett gratis konto en månad. Sen kan man använda det till att lansera det. Men vad tror ni när du säger till mig, de är väldigt tv-aktiga. Och det stämmer ju liksom i sin maner att använda sig av, det är det som skiljer vem som har pengar och vem inte. Har du riktigt, riktigt slow motion, så med de här små kamerorna, som kan faktiskt filma i någon slags slow motion med kort skärpedjup, så har det skett någonting i den audiovisuella kommunikationen. Plötsligt kan en vem som helst få någonting att se chic-slick ut. Jag menar verkligen så. Nästan vem som helst. Du måste fortfarande vara bra på att berätta och beröra. Men man har kapat prislappen liksom med 1 miljon ungefär. Liksom, på att ta sina barn i snyggt motljus och med lite musik och så här, leker i parken. Det är tack vare de här kamerorna. Och då är frågan liksom, nu när man kan göra det, varför vill inte de videos ute på nätet lika tittade på eller gillade? Vad tror ni? Det här är en fråga som jag har till er. Vad är det för... Jag tänker inte så mycket på de tekniska förutsättningarna som själva upplägget i filmen. Hur mycket får den här filmen mig att vilja göra en statement? Om jag såg den här på TV så kanske det får mig tillräckligt intresserad för att besöka en hemsida. Mm. Men om jag såg den på internet så skulle den inte göra mig engagerad nog för att vilja engagera mig i kampanjen. Mm. Att dela den vidare. Och det skulle jag göra om filmen i sig var väldigt berörande eller väldigt rolig. Så att den har ett underhållningsvärde för mina vänner. Så rolig eller viktig? De här filmerna, precis. Ja. Vad finns det andra för egenskaper som ni tycker de här videorna har? Som inte de som ni har sett här, för de siktar ju på att nå liksom till en nivå, men som ni har sett liksom. Vad tror ni är? De bästa jag har sett, det är de som har ett överraskningsmoment i filmen. Mm. Eller överraskningsmoment? Ja. Som då triggar upp alltihopa igen. Aha! Det är man får såhär, ha upplevelser va? Som höjer helt alltihopa. Det kanske börjar i som säger slow motion eller väldigt lugnt takt. Ja, just det. Och sen blir det en kortare upplevelse egentligen. Mm. De tycker jag om på scenen. Men så gör man ju inte hemma. Om man gör en hemvideo. Så blir det ju vad man kan erbjuda hemma. Och det är ju ingen action, det är ju inga överraskningar. Om man kanske inte just i det läget tappar någonting på golvet. Eller men man skulle kunna kalla det för överraskningseffekt då. Och vad finns det fler för liksom, egenskaper? Kan ni komma på en? Eller inte kanske egenskap, men hur kommer det sig att vissa videos uppnår så här? Jag har en video här som typ 190 miljoner tittare. Ja, det är
jag tror att man ändå måste kunna känna igen sig i vad som händer och förstå det. Det kan vara hur kul eller hur viktigt som helst, men om man inte kan identifiera med eller känna igen sig i det, då är det svårt att skicka det vidare till andra och tycka att de också borde, liksom. Mm. För man får inte den personliga kopplingen. Jag är själv liksom förundrad och letar fortfarande liksom, så att det går ju inte att skriva ett recept, för så hade det gått så hade liksom många gjort det. Men just som du sa, humor är viktigt, det är en av de viktigaste egenskaperna, och igenkänningsfaktorn, den är också viktig, och överraskningsmomentet också liksom. Så finns det lite grann också vilken grupp du vänder dig till. Mm. Vi har inte så mycket tid. Okay. Mm. Så jag tänkte, jag har några videos här, hur mycket tid har vi? Knappt en halvtimme? Vi har 3 minuter kvar. Va? Har vi det? Är det inte till halv? Vi kan köra lite. Nej, men det, skriv ner dem här. Och, för det är sådana här som vi verkligen tycker ni ska titta på. Och kolla på hur de här hur de överensstämmer med det vi har pratat om här. Liksom. För de har ju, The Evolution of Dance, det är den som har så här, cirka 190 miljoner titt. Och det är sådana här, för min del, den förstår jag varför den är det. Den förstår inte jag varför, den har ungefär 60 miljoner. Den förstår jag varför den har så många miljoner titt. Och den förstår jag också. Och den är en av de största virala kampanjerna som jag har sett. Som håller på att lyckas. Vi får ju se om de lyckas haffa honom. För att det är några som är ute efter honom. Och själv vet man inte vem det är. Förutom att det är en kille som presenterar sig som filmare som har dragit igång en organisation. Vet ni vem Kony är? Har ni sett videon förresten? Så där finns det mycket. Och sen, det här är ett jättefint exempel på hur ett företag hanterar en video kommentar. The Jesus Shot är det någon som hittar en glitch, alltså ett fel i ett spel. Och så gör de narr av spelet. Och alla som på första dagen som tycker om att vara först med att spela och så vidare, haha, gillar, 500, 1 miljon titt. Och så kommer, efter några dagar, så kommer EA Sports, alltså data. De gör en video med Tiger Woods. Det måste ni se. Det handlar om hur... 00-talisterna älskar sånt. De kallar det för epic fail. Ja, exakt. För att något så stort ska vara så här. Ni vet. Flawless. Och sen hur Nike Sneakers gjorde någonting verkligen viralt. Genom att låta en känd basketspelare hoppa över en bil som kör framför honom, så hoppar han över. Do not this at home. Använder så här som mobilkamera liksom. Så det ser inte, det här är inget företag som ligger bakom, eller? Visst fan är det det? Han visar ju de skorna som han hoppar med, han är ju sponsrad av Nike. Och så går, jag vet inte hur många andra människor, och antingen driver med dem eller faktiskt försöker göra det på riktigt. Och då blev det viralt för att andra har börjat skapa. Mm. De gör så, det du sa i början liksom. Det är viralt. Det har spridit sig bortom deras, och folk tittar på dem fortfarande, för de ligger ute på nätet. Fortfarande. Så att det är sådana jag tycker ni ska titta på. Förlåt. Vi har 30 minuter. Det var jag som hade fel. Så att, ska vi ta upp den här rubriken? Du menar... Det var min punkt. Jag får med. Ja, jag ska prata lite om hur du kan arbeta viralt i en rörelsebaserad organisation. Och det är lite spännande, om man delar in 3 kategorier, hur många jobbar kulturellt här inne? Hur många jobbar fackligt? Hur många jobbar politiskt? Det är intressant. Om man då talar om att hur kan man arbeta viralt i en rörelsebaserad organisation. Om en rörelsebaserad organisation, då menar att man har en organisation med stadgar, man är en förening eller en
ekonomisk förening, man är ett fackförbund, man är ett partidistrikt. Men den rörelsebaserade organisationen, ofta svarar den inte lika snabbt mot ett nätverksbaserat samhälle. Det kan man se exempelvis det här nätverket Netroots har ofta känns en frustration för att hallå, varför hänger facket inte på, varför hänger inte partiet på, varför hänger inte vänstern eller miljöpartiet, andra organisationer på, varför hänger inte gamla kulturinstitutioner på liksom, och anammar oss, börja samordna, göra infrastruktur så att det här blir en integrerad del av rörelsen eller en fristående del. Man kan göra både och, att Netroot kan vara en integrerad del, men det kan också vara en helt fristående autonom del. Det är en sån här fråga som brukar komma upp. Men jag kan berätta hur jag själv har jobbat. Jag och Orki, vi har jobbat sedan 2008 och även filmarna här inne som kommer från Solidarisk Sverige och även jag samarbetar från ABFs sida med sedan 2008. Då gjorde vi ett filmprojekt som hette Do It Yourself Film. Och vad gjorde jag då? Först inventerade jag de externa resurserna inom film både i Göteborgs kommun och VG-regionen. Jag inventerade de interna resurserna, alltså slumrande infrastrukturer inom arbetarrörelsen. Jag kom i kontakt med Gert Karlsson på Folkets Hus och Parker som är framtidsutvecklare. Det visade sig att inom arbetarrörelsen då hade man haft föreningsfilm och som sossarna, Coop, Konsum, ABF, Folkets Hus var med och grundade. Alltså vi ägde egna filmbolag. Vi ägde egna påverkansorgan. Men de här liksom så här styckades upp eller såldes. Konsum var fortfarande en del av det, så jag tror omsätter kanske 1 miljard om året. Men det är liksom inte arbetarrörelsen till gang på det sättet längre, för det har blivit kommers. Men då tänkte jag så här, hur gör jag nu? Då jobbade jag på 3 sätt. Jag jobbade med mitt uppdrag som folkbildare. Jag jobbade mot den offentliga sektorn, men även mot näringslivet. Fast givetvis så blev inte jag näringslivsaktör. Men sakerna jag gjorde kunde få spin-off-effekter. Som jag och Orki, vi träffade exempelvis Lennart Engström på Levande historia i Göteborg. Då presenterade han oss för Teskedsorden, som bekämpar intolerans. Då blev det så här att med ABF så kunde vi göra studiecirklar med gymnasieungdomar. Vi kunde göra en liten minifestival med dem om intolerans. Men det blev även en spin-off-effekt så att Gorki kunde åka till Bäckman och ha det här projektet i Stockholm. Så att man hela tiden söker kontaktytor och hela tiden ser många möjligheter. Och det är vad man kallar, det finns ett begrepp som heter transmedia. Och då handlar det om att berätta sin berättelse genom flera plattformar på samma gång. Så att till slut blir man liksom ett sånt här transmediaträd som har förgreningar överallt. Men då handlar det fortfarande om ömsesidig kunskapsutbyte. Och det handlar om den ömsesidiga bekräftelsen. Gorki är professionell, men han jobbar ändå som ett studieförbund och bekräftar oss, och vi bekräftar tillbaka med den kunskapen vi kan ge. Solidarisk Sverige är en förening som vi samverkar med ömsesidigt. Det är helt enkelt klassiska ömsesidigt kunskapsutbyte. Att var inte norsig och ignorant, för även de som är på lägsta nivå kan jobba liksom rätt igenom till högsta nivå. Och vad hände då? Då i VG-regionen så startade vi på initiativ från Kultur i Väst och Kultursekretariatet strategigruppen för ungas filmskapande. Alltså en samverkansmodell.
Och i den så ingick Film US som en professionell aktör, Gaffenburg Film Studios som jag gör lite reklam för, men även ideella aktörer och föreningslivsaktörer som antirasistiska filmdagar, ABF som är ett studieförbund, eller Film och Media, eller ABF Media Lab som vi kallar oss för. Folkets Bio ingick, som är en biografdistributör. Jag har även talesrätten för Folkets Hus och Parker. Jag har ju Bio Roy i Göteborg. Motsvarigheten är ju Rio i Stockholm, Spegeln i Malmö, Röda Kvarn i Helsingborg. Men vad som då händer är att alla börjar samverka. Vi hade något som heter Västsvenska filmdagar, det finns lite överallt i Sverige. Där hade vi Monterhall. Alla liksom berättar, oavsett nivå så får alla vara med och berätta om sina uppdrag. Så det gäller att inte blanda uppdragen. Men Vegelin, det är en liten region. I ett europeiskt perspektiv så är hela Sverige en normal EU-region. Så att det gäller liksom att samverka och inte utesluta varandra och se varandra som en delmängd i berättelsen om berättelsen, så att säga. Och vilken berättelse vill vi föra ut med audiovisuella budskap och virala kampanjer? Jo, fackliga har ju, som jag sa, om jag inte ser fel, med den här Mitt Sverige. Partiet, eller om det blir rödgrönt, grönt samarbete, skulle förslagsvis kunna göra en viral kampanj till nästa val. Det vill säga att parallellt med den traditionella tv-reklamen så skulle vi liksom kunna gå ut med hur ser ditt Sverige ut? Gör en enminutare, ladda upp den på den här hemsidan. Då skulle man få hundratals små virala sekvenser som man sprider och som pingar runt ute på nätet. Hur ser ditt Sverige ut nu? Liksom? Hur gör du en annan värld möjlig? Hur vill du ha det? Ofta behöver man ju då en, så att säga, hook eller liksom en narrativ krok för att folk ska vilja göra detta. Då kanske skulle man kunna ha ett slags reklamfilmstipendium eller liknande. Det är ungefär som under Netflix så är det PR-bolag som har en kampanj 100K att föreslå det bästa PR-förslag så får du 100 000. Men det kan man även inom arbetarrörelsen göra, liksom att vi kan ha ett reklamfilmstipendium så skulle folk göra en minuter och ladda upp om hur deras vardag ser ut. Men kort, hur jobbar man viralt med då? Jo, om ni gör film eller bloggar eller videobloggar, då kan man liksom jobba mot ett studieförbund i det avseendet att är man amatör eller semiprofessionell så kan man studera och därigenom få ett nätverk. Gör man då exempelvis en film i det nätverket, ja, vänder till Folkets Hus och Parker, den kanske får gå som förfilm på en av liksom, de har hundratals biografer i Sverige, finns heltäckande på alla orter. Det är ett sätt att nå ut. Jag som Solidariskt Sverige startar en webb-tv-kanal och nå ut. Solidariskt Sverige har haft hundratals tittare och varit på plats och filmat ideellt. Eller jobbar ni professionellt, liksom nätverka. Gör som Gorki, liksom vänd er till Beckmans eller liknande institutioner och få igenom era idéer där. Men det handlar hela tiden om att tänka egentligen holistiskt, inte tänka i sekvenser A, B, C, D. Det kan man göra när man utför saker. Men att helt enkelt hitta samverkansmöjligheter. De har ju talat länge om i arbetarrörelsen att vi saknar ett organ som samverkar den rörliga bilden. Man skulle kunna ha ett organ som inte handlar om makt, utan exempelvis skulle ABF tillsammans med LO och partiet eller andra aktörer
bara kunna hitta en samverkansmodell. Hur profilerar ABF sina kärnämnen? Hur profilerar partiet sina frågor? Hur profilerar fackförbundet rättigheter på arbetsplatsen? För att samverka gemensamt så blir vi mycket starkare, liksom 8 röster är starkare än en. Och här kommer jag gå in på, nämligen, vad som hände. Jo, 1979 så drog Svenska Arbetsgivarföreningen igång en kampanj med slagordet "Satsa på dig själv". Marknadsliberalismen slog igenom, och för att säga det med Ingvar Carlssons ord, vi tvingades banta våra egna reformer med blödande hjärta. Sedan kom Moderaterna och gjorde detta med glädje. Och för just 21 år, jo, för just 21 år senare, då slår propagandatidsbomben ned, och 2006 var en hundralapp mer i plånboken samhället ett faktum på bekostnad av stora nedskärningar i den gemensamma välfärden. Således är frågan mer aktuellt än någonsin. Hur kan vi idag bryta tron på att det inte längre går att satsa tillsammans, oavsett om vi jobbar med kultur, politik eller fackliga frågor? För att Svenska Arbetsgivarföreningen och vad som senare blev Timbro, under 21 år så kampanjade de och gjorde en horisontförskjutning och fokus. Så idag har man traditionella, säg socialdemokratiska eller liksom mittenvärderingar så att säga. Man kan spela ut kommunistkortet. Man kan säga så här att bidragslinjen, vi satsar på arbetarlinjen. Men då handlar det om att vi måste reagera och stå på tårna och komma med egna virala budskap. Och allting handlar inte om reklam och kampanjer. Men jag har ändå som stor, för har man bra budskap bakom, har man starka organisationer, har man potentialen till en oerhört stark infrastruktur som vi har för film och media. Vi kan utbilda på studieförbunden. Vi kan visa film på Folkets hus och Parkets biografer, gärna på Folkets bio också. Vi har engagerade studiekommittéer. Då går det att rörelsebaserat börja producera motbilder till ett borgerligt mediekonglomerat eller borgerligt mediemonopol. Och det här tycker kidsen, ungdomar, det tycker seniorer, medelålders är roligt. Jag känner den gamla chefen för Mets salonger i Göteborg, det är ett lokalt exempel. Men han vill ju inte sitta och hålla på och lyssna på gammeldans på ålderdomshemmet, för att han gillade Stones. Han gillade att hålla på med film. De har en filmklubb och grejer. De vill ha studiecirklar. Hur bevarar vi filmarvet? Eller hur går vi ut och filmar? Och så vidare. De ligger inte på latsidan, så att film och media och virala budskap, det lönar sig liksom att integrera det mer i våra rörelser. För att det handlar om att skapa motbilder till det som högern har etablerat. Man talar om att vi har en slags intellektuell depression, vi är handlingsförlamade, vi har inga idéer. Och det är ju bara att dra streck över det. För så har den retoriken lydit i 21 år. Det är liksom dags att sluta ta åt sig och börja producera egna virala budskap. Och vi skulle ju ha en övning på vad ett viralt budskap kan vara. Jag gick förbi LO-borgen förut idag. Och det första e-postmeddelandet på ARPANET skickades 1971 och bestod av två tecken som var just L-O. Och det är ganska roligt, för jag minns inte vad hela ordet skulle varit. Men då kan man göra ett viralt budskap. Det här är lite
skämt. Jag kan bara lägga ut det här på Facebook så här. Det första e-postmeddelandet kan inte ha fel. LO behövs mer än någonsin. LO då, sådana här tecken. Då kommer folk så här börja undersöka. What the fuck, som ungarna säger liksom. Så kollar de på nätet så ser de så här. Jo, LO var första e-postmeddelandet när de söker på Wikipedia eller vad de söker. Då skapar man ett intresse. Men det här är bara en liten delmängd. För vad man talar om i transmediaforskning, det gäller att vi är avsändare via olika plattformar. Antingen om du har en padda, du skriver för hand, gör en insändare. Eller om du har en telefon, eller om man filmar som Solidarisk Sverige. Vad man än gör så kanaliseras en berättelse genom en rad olika plattformar som skriver berättelsen om berättelsen. Det vill säga vad arbetarrörelsen har gjort, vad arbetarrörelsen är och vart arbetarrörelsen är på väg. Men idag när vi har ett gytter av olika kommunikationsformer, sänder man ut virala budskap, så börjar även deltagarna, mottagarna, att sända tillbaka och bli medskapare till vad berättelsen om arbetarrörelsen är, eller berättelsen om berättelsen. Så att det handlar om det. De kan inte säga att vi är gamla och efterblivna, för att vi har en berättelse och en historia som går att virtualisera och som det går att fortsätta skriva på. Historien är inte död. Det är ungefär som Viktor Sjögren, heter han så. En av de första svenska stumfilmarna. Han gjorde en film 1913, en stumfilm i ett par akter, om en änka som blev helt utslagen för det fanns ingen fungerande fattigvård i Sverige. Den fick jättestor genomslag. 1918 ändrades lagarna. Så att det var ju inte en viral kampanj, men det är ett av de första exemplen på hur stark filmen är. Så att skulle vi liksom mer integrera film och rörlig media i våra föreningar och göra det att precis som bokcirkeln gjorde att arbetarklassens barn erövrade borgerskapet och adelns kunskaper också kunde vara med och konkurrera, starta maskiner. Min morfar, han gängade muttrar för hand och byggde ett svarveri med sina förfäder, gick på aftonskola och studerade studiecirklar. Jo, vad kan man göra idag? Jag vet jättemånga kids i förorter och så vidare som inte har råd att låna pappas jättemoderna datorer och så vidare. Även om jag generaliserar nu, och det finns rika i förorten också, så finns det trots allt klasskillnader. Och då kan man ju säga att mitt uppdrag som folkbildare, det kan ju vara bokcirkeln var. Borde den egentligen teknikcirkeln var, eller filmcirkeln, eller liksom crossmedia-cirkeln vara. För att då kan man ge verktygen till socialgrupper som inte lika självklart har kontakter. För ser man på Filmhögskolan i Göteborg exempelvis, när har vi en filmskola för barn, och det säger sig själv, och det här är inte för att vara elak, men jag tänker liksom nästa år skulle, så är min son intresserad av att gå min mellanpoj. Då ser man många på filmskolan har sina egna barn på den. Men det gäller ju någonstans om att få kontakterna, att få kunskapen själv. Hur gör vi detta? Och då ska man inte förringa rörelserna, alltså studieförbunden, föreningarna, för att de är en delmängd av det andra. Och om man ser så här, i Västra Götalandsregionen så har vi nu då ett projekt som heter Filmcloud. Det kom ur det här nätverket jag talade om, strategigruppen för ungas filmskapande. Och då är alla nivåer med. Föreningslivet är med, offentlig sektor är med, och näringslivet är med och samverkar tillsammans.
Så nästa gång högern kommer och säger att nej, vi behöver inte satsa på utbildning för unga och bla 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 och allt det där. Så får man stå emot och liksom dra till med något budskap liksom. Vad ska man säga, det finns så här roliga budskap där vi helt off the record, men i varje bil en ensam stropp, inte undra på att det blir stopp. Det är ju en uppmaning till att medåka eller åka kollektivt eller samåka. Men jag ska börja runda av. Gorki kanske vill flika in något. Men en uppmaning är att vill ni fortsätta att skissa på ett viralt budskap? Jag ska bara ta några kort exempel på det. Ett viralt budskap inför första maj blir uppgiften. Och det är ganska roligt. Jag har några exempel på första maj budskap. Och det är just så här, för att öka att samåkning i varje bil en ensam stropp, undra på att det blir stopp. Sexismen ska dö, torskarna får spy. Öppna burken, släpp ut djuren. Ja, öppna buren, släpp ut djuren. Tack för det. Nu kommer lite mer moderata budskap. Klipp dig och skaffa dig ett jobb. Och det sista, alla borde ha en årslön på banken. Men jag uppmanar er till att Solidariskt Sverige finns utanför här. Att gå dit, skissa på ert virala budskap och få det dokumenterat. Så kommer de sända det på sin webb-tv-kanal. Är det någon som har några frågor? Då får du avsluta det. Jag har en kommentar till det, för jag bara känner själv sådär att till exempel det skulle vara ett sätt att, för jag har inte sett det, jag håller med Lars om att det behövs på gräsrotsrörelsenivå en audiovisuell vad heter det här, aktivitet, att folk med sina mobiler spelar in något som tilltalar någon annan att sprida vidare. Jag har aldrig gjort det, ingenting har nått mig från vänstern, audiovisuellt, som jag liksom kan klicka vidare. Har ni gjort det? Ja, de här väktarskandalerna är väl ett bra exempel. Men är det vänster? Jag får intrycket att det kommer. Ja, men det upprör ju vem som helst. Det upprörde till och med chefen för Västtrafik. Det är det jag menar. Ja, men om någon kommer och lägger till någon som inte är intervjuad, någon som säger så här, jag har också råkat ut för det. Och bla bla, vi måste göra någonting om det. Rösta. Men det behöver väl inte vara partipolitiskt bundet för att det är vänster? Nej, det behöver ju. Det behöver inte vara partipolitiskt bundet, så kan det vara vänster ändå. Ja, absolut inte. Men på något sätt måste det vara adresserat om det ska ha någon effekt. Eller tycker jag. Kanske det är lite smart att inte ha adresserat från vänster för att få den effekten man. Ja, men på om folk, ja, men vad är det som är lika med liksom, vad är det som en dålig behandling av en människa, vad är det som säger att det kommer från vänster? Liksom högern kan lika gärna sno det också, vadå? Det känns ju som en vänsterfråga. Fri kollektivtrafik, ja men det är bra. Så om poängen, det är det jag menar, om poängen i det här manuset som jag började fundera, det jag menar med att adressera en rätt, alltså avsändaren ska vara, om du avslutar med, därför tycker jag att man behövde inte ens betala på spårvagnen. Det är poängen. Och då är det något annat för mig. Om jag håller med om det så kanske jag håller med den här tjejen. Eller med den här killen som outade sig själv med sitt eget namn och väldigt sig själv. Och då kanske det blir en kampanj att jag också. Och folk som, när 200 har filmat sig själva. Men det finns ju kunskapen, alla har ju ett sätt att filma sig själva. Men ska det vara på något sätt regisserat? Ska man vänta på att det kommer spontant? Egentligen så är det väl inte det viktiga att det står att det är vänstern som gör det, eller högern som gör det, utan det viktiga är väl budskapet. Jo, men det måste ju packas upp, för att det ska bli en kampanj kan det inte bara liksom vara så här. Ja,
jo, jag tycker att en film kan få mycket bra spridning även om man inte delar budskapet också. Men jag tänker till exempel den här Kony-filmen som har fått jättestor spridning. Som att jag säger att jag har delat den vidare för att jag tycker att det är en avskolfilm och jag tycker att det är klart att vi ska sätta dit onda militärdiktaturer liksom. Men jag tycker inte att man ska göra det genom militära insatser som filmen förespråkar. Men jag tycker ändå att det är en sevärd film. Det har sådana ambitioner också. Jag måste bara kommentera det. Det finns ofta en poäng från vänster att inte göra liksom vissa saker med en vänsteradressat för att inte döma ut en målgrupp. Det är liksom ganska ofta så att man från vänster kanske resonerar som så att den här frågan borde intressera fler än den spontana målgruppen och man får en ökad spridning om man kanske inte har en vänsteradressat. Jag kommer till exempel på nätverket med Dagens Konflikt. Jag vet att våra medarbetare blir trakasserade i tunnelbanan för något år sedan och det blev en jättestor skandal. Han filmade poliser som sen hotade honom. Den har jag sett faktiskt. Ja, precis. Den blev väldigt känd. Där de då inte visste vart. De då hotade en kille som var väldigt duktig på, som var väldigt duktig på sociala medier och poliser. Det blev en väldigt stor grej och hans filmer spreds väldigt väl. Han är en väldigt känd, liksom, kanske inom vänstern, en känd vänsterdebattör. Och han gjorde liksom en poäng då av att framhålla sig själv som en vanlig medborgare. Och jag tror att det var väldigt centralt i att den frågan då väcktes, blev en del i övervakningssamhället, i kampen för ny kollektivtrafik som ju är en kamp som drivs från vänstern men som vi kanske också tycker gynnar en majoritet. Och då var det viktigt att inte göra det till en vänsteravsändare utan att göra det till någonting som kom från vem som helst. Och väldigt många av de här filmerna som skickas ut just... Men jag kanske när jag säger adressat då liksom stryker ordet men avsändare då, att syftet ska vara tydlig. Att det ska finnas någonting som ska vara viktig. Jag förstår vad det här kan användas till. Och då kan jag klicka vidare liksom. Jag förstår att, inte ens förstå, men känslomässigt att det går över indignationen. Att det blir en handling av det. Och det är inte alltid man ser det. Men, det, bara för att stödja liksom Lars teori, att om det finns en slags grund... Så som man folkbildade i att lära dig skriva för att det skrivna ordet är makt om du kan läsa och skriva. Bla bla. Men om du lär dig att hantera video i ett aktivistiskt syfte liksom, så kommer du... Alltså mediekritik, det här Kony-filmen. Vem är det som... Jag försökte ta reda på vem The Invisible Children är. About us. Och så kommer man dit och sen kommer man ingenstans. Och det är ett företag. Det står ju Ink. Alltså mediekritik kommer också där. Så man lär sig inte bara att göra utan man lär sig att ta emot. Och det är lite grann det. Jag saknar gräsrotsrörelse aktiviteten audiovisuellt på nätet. Där man kan uppskatta någons, att faktiskt någon gör något på riktigt och inte så här chick-slick liksom. För de kan också göra såna här chick-slicka. Eller tvärtom, de kan också göra någonting som ser hemmafilmat ut och så vidare liksom. Och få fram sina värderingar på ett väldigt övertygande sätt liksom. Ja, det här är min hund, min familj, mina barn och så liksom min villa. Så vill vi alla ha det. Och det går ju inte att säga nej till det liksom. Hur försvarar man liksom med ett videosvar, det är det jag menar. Som känns lika självklart. Som talar till magen och hjärtat och liksom sånt längtar jag efter att för att, och det är inte så att jag säger att jag kan då, utan det är trial and error liksom, någon dag så slår man huvudet på spiken liksom, och det beror inte ens på en själv eller själv, hur själva budskapet är gjort, utan det beror på så många andra saker, och om alla på något sätt är på samma nivå, eller i alla fall på lite högre nivå liksom, av hur lätt det kan vara, så får jag för mig att det skulle kunna göra en skillnad. Det är naturligtvis skillnad också på någonting som filmas av misstag så att säga, inte någon slags aktivistmiljö, eller bara så att man befinner sig i offentligrummet och någonting som är planerat och regisserat. Ja, absolut. Lite för att jag kan ta ett exempel också, att ABF Göteborg så har vi byggt upp ett medialab som vi nu kommer aktivera mer och mer, vara öppet. Men då är det öppet för
alla våra grupper, så det är ju helt opolitiska föreningar och kulturgrupper, vanliga kids som kommer. Vi kanske har en casting för att få skådespelare. De kommer i för att ha en manuscirkel och lära sig olika program. Och sen också har de ett privatliv. Många jobbar ju liksom själv framför datorn idag, och de engagerar sig utanför och inte jobbar i studiecirklar. Men att även till det här medialabbet så kan även liksom då fackföreningar, politiska föreningar. Vi hade tidskriften Socialpolitik var där och hade liksom en slags webbutbildning. Så det är mer där jag talar mer om infrastrukturen. Att även om man är så att säga autonom och självständig och kanske skiter i rörelsen, man vill bara ut och budskap. Så jag tänker liksom både och. Så att säga, att det ska finnas en struktur för att fånga upp de som vill göra, att de har möjlighet att komma där vi så att säga har mer produktionsmedel så de inte har råd att äga själva, och de ska givetvis få vara utanför och göra vad de vill liksom. Men att det finns både och, så att säga. Så är det. Men alla de här koncepten som Gorki har tagit fram, det är fullt möjligt att göra dem i era egna organisationer, och behöver ni hjälp eller vill att vi gör dem åt det, så är det bara att höra av sig. Så vi får tacka för oss.